Hej allihopa. Jag heter Helena och jag är till vardags på Näringsdepartementet. Jag håller med dig Daniel om att det här är en nätneutralitet. Det är ett begrepp med många dimensioner. Det vet vi ju. Det är också så tycker jag att det är en väldigt polariserad debatt där stora värden står på spel för olika stakeholders. Och det handlar om internets ekosystem i grunden. Jag blev inbjuden för att teckna en bakgrund och prata lite om EUs regleringsinitiativ. Och jag tänkte börja med att backa bandet till 2009, telekompaketet. Det här är EUs målsättning redan idag och det här har alla medlemsstater skrivit under. Och det är alltså det som ska vara vägledande. Slutanvändares förmåga att skaffa sig tillgång och distribuera information eller använda tillämpningar och tjänster efter eget val ska främjas. Och det här efter eget val, det är de tre nyckelorden. Din och min fria vilja ska vara styrande. Det här blir lite repetition, men ändå tänkte jag gå igenom snabbt de verktyg som finns till hands på marknaden idag, främst från regleringsmyndigheten då, PTS. Och då är det ju så att för det första så måste konkurrensen fungera på marknaden. Och det ska man se till. Så att det finns valmöjligheter för kunden överhuvudtaget mellan olika alternativ. Och det måste också finnas rörlighet på marknaden och konsumentmakt så att användare eller kunder kan röra sig och rösta med fötterna och byta abonnemang eller byta operatör om man vill det för att tillgodose sin efterfrågan på tjänster på internet. Och dessutom har PTS en möjlighet idag att förelägga eller att utfärda föreskrifter om lägsta tjänstekvalitet. Det här, till det här kan man också addera att EUs konkurrensregler bland annat mot konkurrenshindrande avtal gäller ju alltid. Och jag ska inte orda så himla mycket om det här med lägsta tjänstekvalitet för att det har vi gjort tidigare. Men så här sa riksdagen i alla fall om syftet med att den här bestämmelsen infördes då i Sverige 2009. Och det är en konsumentskyddsbestämmelse till sin karaktär. Och den är ju av karaktären också last resort brukar man prata om. När inga andra möjligheter står till buds så ska man kunna använda den här. Mig veteligen så har ingen regleringsmyndighet i någonstans inom EU behövt använda den. Och det kanske är så att det ändå uppstod ett behov av mer konkreta regler på det här området. Så att vad hände sen då i regleringsvärlden sen 2009? Jo, saken var ju den att kommissionen hade förbundit sig då 2009 i samband med telekompaketet att återkomma i den här prioriterade frågan om ett öppet internet. Och vi såg ett antal meddelanden, Commission Communications, från kommissionen under den här tiden fram till 2013. Och vi såg också BEREC. Ett antal aktiviteter, bland annat tittade man på det här, vad är lägsta tjänstekvalitet, hur ska man kunna mäta det och så vidare. Och BEREC gjorde ju också inventering av marknaderna inom EU för att titta om det förekom trafikhantering. Och det kunde man ju konstatera att det förekom i princip över hela EU. Inte nödvändigtvis missbruk, men trafikhantering av vissa trafikslag speciellt. Och speciellt inom mobilnäten då. Men det som var idéer om en riktlinje eller en rekommendation från EUs sida utvecklade sig så småningom 2013 då till att bli ett förordningsförslag. Och en förordning är ju den högsta formen av lagstiftning inom EU. Och det var en mängd olika frågor varav nätneutralitet är en. Och om förhandlingsprocessen hittills, sedan september 2013, så kan man säga att det har inte gjorts några jättestora framsteg i sakfrågorna faktiskt. Det största framsteget enligt den svenska regeringen är i alla fall att stora delar har strukits från det här paketet, eller åtminstone skjutits på framtiden. Men frågan om nätneutralitet har överlevt processen
än så länge. Och det visar ju på ett stort politiskt tryck i den här frågan. Så för första gången så föreslogs en konkret regel att en regel mot blockering och fördröjning bland annat av innehåll, tjänster, applikationer på nätet. Och även fortsättningsvis så är det här utformat som en konsumentskyddsbestämmelse då, delvis. Men man gör något mer som är nytt. Och det är att man vill reglera mer direkt förhållandet mellan marknadsaktörer. Och då ska vi titta. Alltså de byggstenar då idag i förhandlingen som fortfarande är fundamentala. Det är, och som EU laborerar med, som på ett endera sättet måste finnas med i ett sånt här paket, anser man. Det är för det första att ett öppet internet ska vara grundprincipen. Och det tänker man sig genom att reglera vad en internetaccesstjänst ska hålla sig till. Och den enda som då får begränsa en sådan internetaccesstjänst är slutanvändaren själv. Till exempel priset, hastigheten eller volymer, datavolymer. Och sen för andra tänker man sig en katalog där man spaltar upp rimliga situationer eller syften för vilka trafikhantering då ändå får ske. Där man tycker att det är befogat, till exempel spam eller genomförande av domstolsbeslut och så vidare. Och för det tredje så vill man bygga in en balans gentemot andra tjänster. Och det är det här som är det nya då. Ibland kallar man det specialized services, men i alla fall sådana tjänster som inte ingår inom ramen för internetaccesstjänster som med en garanterad kvalitet som förmedlas så att säga i ett virtuellt nätverk i nätverket, till exempel genom VPN-tunnlar. Och tjänsterna skulle ju, kan ju vara IPTV, IP-telefoni brukar nämnas. Och tanken som vi förstår i alla fall är att de här andra tjänsterna då, de ska samexistera med best effort internet eller det publika öppna internet. Men inte konkurrera ut eller ersätta eller kapacitetsmässigt att tränga ut internetaccesstjänsten. Så det är det viktiga, alltså att andra tjänster ska inte operatören få tillhandahålla på bekostnad av internetaccesstjänsten. Och alla förstår ju att det här blir en knepig uppgift när man då lagstiftningsvägen ska slå fast de här gränssnitten och att det inte får bli fel heller. För ingen vill ju heller äventyra utvecklingen av tjänster på nätet. Och en stor fråga är ju, nu hoppar jag för tidigt, en stor fråga är hur detaljerad ett sånt här regelverk behöver och bör vara på en förordningsnivå för att vara effektiv, men för att då inte riskera att bli frånsprungen av den tekniska utvecklingen. Och jag skulle vilja säga att det är här som EU:s 28 medlemsstater står idag fortfarande i den här diskussionen. Men Europaparlamentet har kommit längre. Rådet har ju ingen gemensam ståndpunkt ännu, men parlamentet antog sin första läsningsöverenskommelse i april i år. Och Amelia får korrigera, men man skulle väl kunna drista sig till att sammanfatta parlamentets förslag i de här delarna, att den är något mer långtgående än kommissionens. Den ger BEREC en större roll. Men inte heller Europaparlamentet nödvändigtvis har hittat den här magiska formeln. Och den överenskommelse som Europaparlamentet till slut röstade igenom då är ju också ett resultat av en politisk kompromiss. Nu om två dagar så är det ministerråd inom EU då. Och då vår minister bland annat kommer att delta och diskutera de här frågorna bland annat. Och då får vi se hur nära medlemsstaterna kommer varandra. Sen återstår för rådet att komma överens med parlamentet. Det är alltså inte rådet som säger ja eller nej till parlamentets förslag, utan här handlar det om att komma överens. Något om regeringens utgångspunkter då. Målet för det första är ett öppet internet. Och för andra så är det viktigt, har regeringen sagt vid upprepade tillfällen, att konkurrensen inte hämmas på marknaden.
Och för det tredje så vill regeringen inte ha 28 olika regelverk i EUs olika medlemsstater. Och mot bakgrund av de här utgångspunkterna så stödjer den svenska regeringen en bestämmelse om nätneutralitet. Att det införs en sådan. Och det är möjligen inte en utgångspunkt, men en insikt i alla fall att det finns inga enkla tekniska lösningar. Som vi alla vet, och det är en stor utmaning, inte minst för lagstiftarna då. Och på ett mer generellt plan så är det ju så att marknadsingripanden aldrig bör vara mer långtgående än vad som behövs för att uppfylla sitt syfte, menar regeringen. Regler ska också vara rättssäkra. Operatörerna och andra måste befinna sig i en rättssäker miljö. Och sen som jag varit inne på tidigare så vill man gärna ha en dynamisk reglering, både tekniskt och affärsmässigt. Och därför undvika allt för mycket detaljer. Och i detta med att undvika detaljreglering så ligger också önskan att så långt möjligt reglera avarter eller missbruk. Alltså de negativa resultaten av trafikhantering och inte själva trafikhanteringen i sig. Så långt möjligt ska jag väl säga då. Andra avvägningar som lagstiftaren alltid måste ställa sig är ju vem och vad är det som ska skyddas. Måste man införa reglering i förebyggande syfte eller ska man vänta till tillräckligt stora problem har uppträtt på marknaden? Vad nu den gränsen går? Vad är statens roll? Och så vidare och så vidare. Och det här är ju en väldigt rörlig marknad som vi alla vet och det är en rörlig materia. Och det finns många definitioner av nätneutralitet. Det är inte bara affärsmässiga hänsyn så att säga. Så att internet som plattform för samhällets olika verksamheter och aktiviteter i stort är det som står i förgrunden. Vilket gör att det här är en mycket svår fråga att hantera policymässigt såklart. Avslutningsvis då. Någonting om spelplanen inom EU. Så är det så att det finns ett allmänt stöd för att införa nätneutralitetsbestämmelser. Att kunna enas om en bestämmelse eller fler. Men det återstår en del oklarheter och kring formuleringar. Och det är det som ska lösas ut framöver. Man kan konstatera att majoriteten av medlemsstaterna förespråkar principiella regler. Som inte är för detaljerade. En del pratar om flexibilitet när det gäller trafikhanteringsåtgärder speciellt. Men vad är tillräckligt principiellt men som ändå träffar målet? Det är det som är frågan. Och egentligen är det först de här senaste veckorna som rådet har börjat diskutera formuleringar. Att man har kommit så långt. Och det vi har sett nu under det italienska ordförandeskapet som börjar lida mot sitt slut är en catch-up-effekt snarast, där man har gjort väldigt lite under lång tid och sen ska allting knytas ihop på några veckor. Och Sveriges inställning med flera medlemsstater då är att det här får inte gå för fort utan en snabb process får inte ske till priset av kvaliteten i lagstiftningen och att man har arbetat igenom förslagen ordentligt så att man vet vad man gör. Men ordföranden håller ett högt tempo nu och vill få igenom regler till varje pris. Så det ska bli oerhört spännande för oss som är med i den här processen att vara med och se vart det här leder. Och där sätter jag punkt. Tack.